Nej men Josh! Ja, du har knapat så jävla lugnt här. Såg du, passerar du fotbollsplanen? Ja, nej alltså vi kan, jag tror vi har en bulle. Ja, vi går in nu då. Ja. Kom liksom vi tog också en bulle, men... Nu, vad tror du, kommer det folk? Oskar säger, kör till Rågsved. Släpper av oss. Mästerskådisen. Ja, ja, ja. Välkommen. 540 kronor. 540 kronor. Släpper oss i ner vid tunnelbanestationen. Okej. Okay. Och nu kom igen, det var en skön. Ja, ja. Det var och det var ja. Ja, här har vi linskrytan. För evigen så. Traditionsenligt. Det är sånt. Har vi den? Nej, fan. Hur känns det? Linskryta igen? Har du hört talas om? Men jag tycker det är gott. Ja. Jävligt gott. Okej. Det blir som hörni. Ja, men snacka nu för helvete. Så det är bara att försöka klämma ner sig och sätta sig. Joakim, han har fått en pappskål där, men den kan vi inte undan nu då. Det bara sätta sig, vi tar fram maten. Men vi, om vi tar det till desserten, det får bli som en efterrätt. Ta det till desserten. Ja, absolut. Så jag kommer skramla ihop lite 50-öringar och enkronor. Alla växer minst. Sitter du bra i rådet? Vad är du håller på med? Är det som en bekännelse? Jag säger bara det. Här kommer inte stå i Aftonbladet. Nej, jag lovar. Tommy lovar också, så det är lugnt. Det var en kväll. Vad hemma ni har varit då? Det var en kväll. Ja, i alla fall. Jocke hade ett jobb på gång, han hade lite pengar på fickan, så vi hade en pardate. Jocke bjöd på middag och det blev... Vänta! Biggo, vad gör du? Du får inte se det! Nej, men vad händer? Berätta vad som händer. Är det Jocke? Du har fått en jättefin haklapp om du hade varit här. Jag visste inte att du inte ville ha. Jag hör det. Nej. Det är ju faktiskt. Hur tycker du henne att jobba med? Ja, vi börjar i det på nästa. Jag vill fucka fri. Jag har fastnat så mycket. Vänta. Okej, men jag tar kolla på mig nu. Till havs och till havs. Var vi nöjda? Ja! Själv stad skulle jag inte slippa. Du är så jävla tråkig. Kom igen nu. Ditt träd växer, tror jag inte.